Nej, det är tack och lov inte någon halshuggning på gång, utan här är det en ung man som dubbas till riddare. Han blir alltså adel, ädling, del av makteliten. Och den syns i litteraturen. Hur ska man egentligen bete sig om man nu är en medeltida ädling? Om man växer upp i, någon av adelsfamiljerna eller i någon av borgarna. Vare sig man är pojke eller flicka. Ja, det berättar faktiskt den medeltida blockbustern. Den stora kioskvältaren. Den som alla läste då och ingen läser nu. Den heter Romanen om rosen. Men den handlar naturligtvis inte om rosor. Nej. Den är en allegori, alltså en berättelse som är som en saga som berättar om en sak men egentligen handlar om någonting annat. Och det handlar om hur män och kvinnor ska bete sig. Och det på alla möjliga olika sätt. Jag ska till exempel läsa lite högt här om hur män ska klä sig. Vad säger ni så här? Ju finare du är, dess bättre. Allt högmod må du kasta bort att ej en inbilsk dåre likna. Dig kläd och smycka omsorgsfullt så som din kassa medger det. Ty vacker dräkt och vacker kappa förhöja människornas yttre. Med handskar, silkesbörs och gördel du ständigt måste vara prydd. Att sådant, och är du ej tillräckligt rik att sådant bära, inskränk dig som möjligt men utan men för kassan. En billig blomstersmyckad hatt med rosor prydd vid pingstetid, det kan ju var och en bestå sig. Därtill kräver sig mycket en kostnad. Du aldrig smutsig vara må, av rena händer, vita tänder. Finns något svart på dina naglar så låt det inte bliva kvar. Sy ärmarna, kamma håret, men ej dig sminka eller måla. Ty sådant är blott kvinnors sak och mäns som dåligt rykte njuta. Som kärlek funnit mot naturen på avskyvärt och dåligt vis. Mm-hmm. Ja, den här berättelsen som då kommer från 1200-talet. Den talar om en väldig massa saker. Och det här att man påminner folk om att de ska tvätta händerna och borsta tänderna, det var nog något som verkligen behövdes. För om man läser vad de muslimer skriver om nordborna, västeuropeerna som de träffade, ja, träffade som de krigade med under korstågens tid, så är det förfärade beskrivningar av dessa uräckliga västeuropeer som aldrig badade, som luktade något så gräsligt, som snöt sig i borddukarna och aldrig hade sett en gaffel. Nej, det är faktiskt sant. Gaffeln, den kom till Europa via korstågen då. Riddarna som kom tillbaka från korstågen, de hade lärt sig något. De hade nämligen lärt sig att det blir mindre kladdigt om man käkade med gaffel. Bra grej. Romanen om rosen, den innehåller mycket. Den innehåller också mycket detaljerade allegoriska beskrivningar av hur man ska, ja, få till det liksom i den äktenskapliga sängen för att det ska bli njutbart för alla. Och det vågar jag inte läsa högt för er, för då skulle jag rådna så att filmen knappast blev visningsbar. Medeltiden var inte någon prydetid, det kan jag säga, även om man tyckte att det skulle vara väldig ordning på det här med manligt och kvinnligt och att man skulle bete sig så att allting hölls på god nivå. Men vi kommer ju inte ihåg det här. Vi läser inte romanen om rosen. Vi läser överhuvudtaget inte särskilt mycket från medeltiden. Men vi har bevarat väldigt många berättelser. Jag menar, riddare. Va? Hur många riddarberättelser har vi inte sett? Hur många berättelser om äventyr, om de fagra kvinnorna, om turnerspel? Nyår. Ivanhoe, i alla fall i slutet på 1900-talet så var det ju så att alla skulle se Ivanhoe på nyårsdagen, filmatiseringen med den kvinnan som han inte får, Ivanhoe, Rebecca. Hon är mycket snyggare än den ljushilta blondin som han tar då och blir lycklig med, får vi väl hoppas, den ädle riddaren. Riddarhistorierna, de har fascinerat, och där finns mycket kärleksberättelser. Tristan och Isolde ska vi prata om på lektionen. Vems fel är det egentligen att det går så förskräckligt illa? Den där kärleksberättelsen, den är faktiskt också, den är både en berättelse som tar tag, men det är också en berättelse som stämmer till viss eftertanke, som man kanske kan lära sig något av den, tänkte man när man berättade om den.
Och sen finns det ju berättelser som är nästan bara äventyr. Sånt som Robin Hood. Också en påhittad figur från den här tiden. Han är ju mer en rolig typ, en upprorsmakare. Han som tar från de rika och ger till de fattiga och som lurar alla hela tiden. Och honom har de flesta av er sett, om inte annat på julafton, i Disneys rävvariant. Listig kille, den där Robin. Och så, prisa Gud, här kommer skatteåterbäring. Ja, det där kan vi. Vi kan nog fler saker från medeltiden också. Vi kan berättelsen om kung Arthur, också en påhittad sagokung. Kung Arthur, ni vet han som fostras inte alls som kung utan som liten eländig pojke. Men där det visar sig att han är den som är utsedd att bli den som enar och tar hand om det brittiska. Ja, det är inte det brittiska riket då, men England på den här tiden. Och han ska ta svärdet ur stenen på ett magiskt sätt. Och han möter trollkaren Merlin. Ni vet, han som lever baklänges. Och så lever Arthur framlänges. Så det blir lite trassligt och roligt. Det har det gjorts tv-serier om. Man har kunnat se jättemycket om Merlin, eller hur? En sån tv-serie. Det finns barnberättelser om kung Arthur. Det finns faktiskt också en bok som jag vill passa på att ge väldigt mycket, mycket lästips om, nämligen den här The Once and Future King, som är en bok som börjar som en barnbok. Det är 4 böcker egentligen. Den första boken, den handlar just om Arthurs barndom innan han har blivit kung. Men sen kommer allt det här trasslet. Kung Arthurs bästa vän Lancelot, som förälskar sig i hans fru Guinevere. Och som mår så hemskt dåligt av det. För han vill inte svika sin vän. Men han är ju så vanvettigt kär. Återigen det här omöjliga. Plikten, kärleken. Hur ska man göra? Och ondsinthet. Och svårmod. Och fiendskap. Det blir värre och värre. Och viktigare och viktigare. Och bättre och bättre. Bra bok. Läs den. Om ni gillar lite äventyr och medeltid. Kung Arthur, han letar efter den heliga graal, och jag tänker att ganska många av er har sett Monty Python, som jag har drivit med den här riddaridealen som man blir alldeles lycklig, eller hur? Kloppet i kloppet i klopp, säger de när de kommer ridande på sina trähästar. Hur tramsigt som helst. Men riddarna, de finns med oss hela tiden, och det tror jag de kommer fortsätta att göra också. Inte minst eftersom fantasy böckerna har hämtat så mycket från den medeltida världen, och det kanske inte är riddar alltid, men det är hjältar och kloka typer. Aragorn, han är ju som en sorts riddare av den allra ädlaste sorten. Eller? Ni gick väl inte på det där att folk läste på medeltiden? Nej, läser gör vi nu. På medeltiden så var det väldigt få som kunde läsa. Fast här är ju en bild på en. Christine de Pisan, en mycket modig, stark och intellektuellt begåvad kvinna som också skrev böcker. Bland annat en som heter Boken om damernas stad. Som var en inlaga mot den där blockbustern Rosens, romanen om Rosen. Där hon hävdade att idéerna om manligt och kvinnligt där, det var faktiskt bara trams. Och det hade hon nog ganska rätt i. Så att kvinnor, de höjde sin röst på medeltiden också. Tro inget annat. Men som sagt, de flesta kunde inte läsa. Nej, utan man lyssnade till berättelser. Och jag tänker att vi kan inte nämna äventyrsberättelserna utan att, eller vi kan inte lämna i äventyrsberättelserna utan att få med den här killen med svärdet. Han heter Siegfried och han är hjälte i ett epos, Nibelungen-eposet, om en ring som göms, en maktens ring. Känner ni igen det? Ja, det gör ni. Tolkien har hämtat mycket inspiration från Nibelungen-eposet och många av de medeltida berättelserna och myterna. Nibelungen-eposet är skojigt
inte min, det är mycket krig och elände och hjältar och så. Så finns det också de här damerna som jag tycker är så coola. Alla valkyriorna, dessa stridsglada, blonda eller rödhåriga, pampiga damer som gärna framträder i Wagners operor, som hämtat också inspiration från den här tiden. Mm. Det finns både manligt och kvinnligt av olika slag i medeltidens berättelser. Och också på bilderna som jag har hämtat från Wikimedia Commons. Nu ses vi på lektion snart. Hej!